avfall, nödhjälp till belägrade städer, byar och skolan så att säga. Vad får de komma till? Ja, de har satt de företrädarna som man vill säga. Sverige så, polisen utreder 12 ärenden när man misstänker att det är tack så mycket för det. Men du som lyssnar på det Så är det också på del i sådana form av bokkultur. Där har vi en polisberedskap bakom. Skulle det hända någonting så går vi in direkt i det arbetet. Märker av att position in WRC2 is very, very i så fall nödhjälp till belägrade städer, bilar och